Hej och välkommen till Sundhult! Såg du filmen i veckan som Christian gjorde om att vi har haft vår Tesla i fyra år? Jag tyckte det skulle vara lite intressant att titta på ekonomin, hur den har sett ut under de här fyra åren. Det är så att varje gång som vi har köpt en bil så har vi försökt jämföra olika alternativ och göra en kalkyl för att kunna bestämma sig vilket alternativ som vi skulle välja. Och då tycker jag att det vore lite intressant att se på om kalkylerna hållit. Den som vi då gjorde för fyra år sedan inför köpet av vår Tesla Model 3. Mm. När jag nu ville titta tillbaka på de här fyra första åren med Teslan och se till ekonomin så var det ganska spännande att öppna upp de gamla kalkylerna. Inte bara när vi skulle byta till Teslan, utan när vi har gjort tidigare bilbyten. Som till exempel när vi skulle byta ut en gammal Saab som gick på bensin och som var en riktig oljeslukare och även drog väldigt mycket bensin per mil. När vi då gjorde kalkylen på den och jämförde med att köpa en dieselbil istället. Då blev det faktiskt så att vi fick billigare milkostnad med att köpa en nyare bil än vad det blev med vår gamla. Det var så höga reparationskostnader på den och även hur mycket den drog i bränsle och eh, olja. Så vi fick helt enkelt, vi fick billigare med en bättre bil. Och det där kunde vi ju se för att vi hade hållit koll på reparationskostnaden. Vi hade bokfört och sett precis vad vi verkligen hade gett ut, så vi behövde inte gissa. För det är ju ganska lätt att göra glädjekalkyler. För man vill ju gärna tycka att man har valt ett bra alternativ. På den tiden så var ju diesel ansett som en miljöbil. Så att köpte man en nyare diesel så fick man inte någon skatt. Och det var även så att dieseln var betydligt billigare än bensinen. Vilket ju bidrog till den bra kalkylen som vi gjorde då. Sen har vi senare bytt ut dieselbil mot dieselbil. Även då lyckades vi göra en bättre affär genom att vi valde en bil som drog mindre. Även om den då kanske var lite högre i inköp så tjänade vi in det på att vi körde så många mil per år. Så att den rörliga kostnaden spelar ju större roll då för oss. Som Christian berättade i förra filmen, för fyra år sedan så var en väldigt viktig parameter för oss när vi skulle byta ut våran Nissan Leaf att vi skulle ha en bil med dragkrok. Och den behövde även kunna dra så pass mycket så att vi kunde använda den i verksamheten på gården. Och då blev alternativen genast betydligt färre. Det blev också så att vi för första gången sedan ganska många år tillbaka inte längre kunde hålla oss till principen att det skulle bli billigare varje gång som vi bytte bil. Det enda alternativet egentligen som fanns då, det var just Tesla Model 3 om i elbilsvärlden. Så det vi fick göra i våran kalkyl, det var att jämföra med en motsvarande fossilbil. Vi satte upp en kalkyl och jämförde en Model 3. Då tittade vi på en standard range och en Volvo S60, som var de två bilarna som vi tyckte verkade vara ungefär lika i prestanda. Det vi såg då när vi la in våra förutsättningar, hur många mil per år som vi körde. Vi fick ju gissa på elpris. Vi fick gissa på bränslepriset och även på ränta. Sen är det ju väldigt, väldigt svårt att avgöra vad kommer en bil vara värd efter åtta år till exempel? Vad för restvärde ska man räkna med? Så vi räknade helt enkelt med en ganska så kort avskrivningstid på båda bilarna. Att bilarna skulle vara i princip värdelösa efter åtta år eller tio år. Och i de här alternativen, då såg vi att det blev lägre milkostnad på Teslan än vad det skulle bli om vi köpte än Volvo S60. Trots att Volvo då hade lägre inköpspris. Men eftersom milkostnaden blev så mycket lägre med Teslan så blev det dyrare med Volvon ändå. Men om vi då tittar på de siffrorna som vi satte upp för Teslan. Stämde de? Nej, inte riktigt. Den största skillnaden mot den kalkylen som vi gjorde när vi jämförde med Teslan och Volvon det var att vi bestämde oss för att köpa en Tesla som hade längre räckvidd och även var fyrhjulsdriven. För när vi började fundera på hur vi ville använda bilen här på gården. Att vi ville kunna använda den verkligen ut i markerna. Var säker på att det funkade på vintern. Det är inte alltid som det plogas här. Vi kände att om vi ska köpa en så pass dyr bil nu då vill vi ha kvar den bilen. Vi vill inte behöva byta den om några år när den har fallit som mest i värde. Utan vi vill istället kunna ha kvar den under en längre tid och därmed få lägre värdeminskning per år. För det är ju så med en ny bil att den oftast sjunker som mest i värde de första åren och sen planar det ut. Så vi gick alltså upp i modell. Vilket då gör att jämförelsen med den Volvon inte är så relevant. Så vi lämnar den kalkylen där här och tittar istället på de verkliga kostnaderna för den Tesla vi haft nu under fyra år. Inköpspriset, det blev 681 000 ungefär. Och på den tiden så fanns det miljöbonus. I vår kalkyl så hade vi haft 60 000 på den här miljöbonusen. Men det visade sig när vi sen fick den att den jämfördes med en motsvarande bensinbil. Och då jämfördes den med en dyrare bil än vad vi hade räknat med. Vilket gjorde att den bonusen som vi fick, det var istället 44 555. Så där blev det genast en skillnad mot vad vi hade räknat med. Och det visar ju också hur osäkert det är när man gör en kalkyl. Bonusar och stöd är ju alltid väldigt osäkra. De kan ju genom ett trollslag bara försvinna eller tillkomma. När det gäller försäkringen så är den ganska hög. Den är först, de första åren så har du ju halvförsäkring och då låg den på 4-5 000, 000. Nu när det är eh, helförsäkring så ligger den på 11 000 om året ungefär. Men det är, inte, det är inte jättestor skillnad mot vad vi räknade med för fyra år sedan. En post som skiljer en hel del från vår kalkyl, det är posten för däck och fälg. Från början så tänkte vi att vi köper vinterdäcksuppsättningen ifrån en tredje part, det vill säga inte från Tesla. Och då tänkte vi att vi skulle komma lite billigare undan. Men när det väl kom till kritan så ångrade vi oss och beställde det ändå via Tesla. Vi ville vara säkra på att det inte skulle bli fel på lufttryckssensorer eller fälgar och så vidare. Så den ursprungliga uppsättningen vinterdäck med fälg, det hamnade på drygt 22 000. Sen i den totala däckkostnaden för de här fyra åren så har vi även hunnit med att byta sommardäck och vinterdäck en gång vardera. Men då köpte vi inte det via Tesla. När det gäller service så är det så med Teslan att det är inte någon service som, är, som krävs årligen för att garantin ska gälla som det är på andra bilar. Utan det är upp till dig själv att se till så att bromsar är okej okay och AC och så vidare. Så kostnaden vad gäller service, den har verkligen varit minimal. Det är bara de få reparationerna som vi har gjort som Christian berättade om i den förra filmen. Vi bytte ju hjullager för någon månad sedan till exempel. Så vi har haft betydligt lägre servicekostnader på denna bilen än vad vi har haft med alla våra tidigare bilar. För det blir ju gärna en väldigt stor kostnad för de här, om du köper en ny bil och du är tvungen att lämna in den till en märkesverkstad varje år för att du ska behålla garantin. Skatten den blir ju väldigt låg när det är en miljöbil. Men precis som med bonusar och stöd, man kan ju aldrig vara säker vad som händer. Men som det är nu så är ju skatten en ganska så hög kostnad när du köper en fossilbil. Medan den är försumbar om du köper en elbil. Jag har sedan tittat på den rörliga bränslekostnaden per mil och lagt in de verkliga priserna som vi har haft på elen under de här fyra åren, månad för månad och ungefär hur mycket vi har kört varje månad. Och då landar vi på 31 000 under de här fyra åren, vilket ju blir väldigt mycket lägre om än om man ser till drivmedel på en fossilbil. När vi gjorde jämförelsekalkylen mellan Teslan och S60, då la jag in ett elpris på 2 kronor i snitt och ett bränslepris på 16 kronor i snitt. Och ser vi till det verkliga priset under de här fyra åren, då är det nog så att bränslepriset har legat högre än 16 kronor i snitt. Medan elpriset har jag ju kunnat se att det har legat lägre i snitt än 2 kronor. För nu pratar vi ju ett snittpris på elen, inte vad topparna blir då och då. Sen är det även så att du kan ha att påverka ditt pris för elen om du har en spotttaxa på ditt elpris och laddar på natten när elen är billigare. Det har ju solceller, men för att få en mer rättvis kalkyl så har jag räknat med det elpriset som vi har när vi köper in el. För det är ju så att den elen som vi producerar med solcellerna, den är ju värd någonting. Och hade vi inte laddat den till bilen så hade vi ju sålt den ut på nätet. De här 31 000, de är alltså räknade på att vi skulle ha köpt el till alla mil. Och det vi då har kört under de här fyra åren är alltså närmare 12 000 mil, 11 890 mil. En stor del av kostnaden när det gäller en elbil, det är ju kapitalkostnaden som man har när man köper in bilen och då räntekostnaden som man har på lånet om man tar ett sånt. Eller motsvarande om man hade använt pengarna till någonting annat. Och här redovisar jag nu vad den verkliga räntekostnaden har varit för oss de här fyra åren som vi har haft bilen. Den var, räntan var lite högre i början när vi köpte bilen och sen gick den ner och var låg under ett par år och sen har den ju gått upp mångdubbelt nu på slutet. Så räntan som vi har haft under de här fyra åren, det är totalt 67 000. Och då har vi amorterat ungefär 191 000 under samma period. När vi la upp lånet så räknade vi med att den här bilen kommer vi vilja ha länge. Och vi vill ha kunnat betala av lånet när bilen inte längre är värd någonting. Och då blev det 12 år som vi räknade med att efter 12 år, då ska bilen kunna vara värdelös utan att vi har förlorat på det. I ett annat fall så kanske vi hade sålt en annan bil och bytt ut och då inte behövt ta lån på hela kostnaden utan en mindre del och då istället räknat med en kortare avbetalningstid. Det vi ser nu efter fyra år, det är ju att när vi har haft en brantare värdeminskning i början så är inte bilen värd lika mycket som vi fortfarande har lån. Och det, därför så har jag även lagt in en beräkning. Hur skulle det ha blivit om vi hade haft en kortare avbetalningstid som hade motsvarat det värdet som är på bilen nu? Och då landar vi på att en tioårsperiod hade varit mer rimlig. Det vi kan se då är att räntan blir lägre, men istället så blir ju då månadskostnaden för amortering högre. När man då tittar på den Totala kostnaden för bilen och se till vad den har kostat i snitt per mil med våra verkliga kostnader för lånet så landar vi på 30 kronor per mil. Om vi istället ser till en kortare avbetalningstid så landar det istället på ungefär 35 kronor milen. Och jämför vi med kalkylen som vi gjorde då för fyra år sedan, så var ju det på en helt annan bil. Det var ju den billigare bilen som inte var fyrhjulsdriven och hade kortare räckvidd. Men den verkliga kostnaden vi har haft för våra Long Range, den blir väldigt lik den kalkylen som vi gjorde för Standard Range. Medan om vi kort, räknar med en kortare avbetalningstid så blir det ganska likt s 16 som ju låg högre i jämförpris. Jämför skulle vi jämföra med en Volvo med som var fyrhjulsdriven, då skulle vi ju hamnat helt annorlunda i milkostnad. Och framförallt med tanke på hur bränslepriset har ökat under den här perioden. Men den här filmen handlar framförallt om våra verkliga kostnader för just vår bil. Och det är ju så att alla, allas förutsättningar är olika. Man har olika räntekostnader, man har olika elkostnader. Det handlar ju också om känslan vilken bil man vill ha. Vill man ha en elbil och vill ha den bekvämligheten? Eller vill man ha en fossilbil? Är det viktigt för en att kunna köra 100 mil utan att stanna och kissa? Är det viktigt för en att ha en bil som bara funkar? Eller är det okej okay att man räknar med att bilen går sönder någon gång varannan månad och man får ställa sig och meka med den. Nu handlar den här filmen om våra förutsättningar, hur det har varit verkligt för oss under fyra år. Det är inte någon sanning som gäller för någon annan och det är inte heller någon framtidsspaning hur det kommer vara framöver. Det är väldigt svårt att gissa hur elpriset, hur bränslepriset, hur räntorna kommer vara. Men jag råder dig ändå till att göra en kalkyl för att försöka jämföra rättvist mellan olika alternativ. Det är väldigt lätt att ha fördomar och tro att det ena är billigare eller dyrare än det andra. Och Det spelar ju också väldigt stor roll hur många mil man kör per år, vad man är i för behov av utrustning, om det finns någon kollektivtrafik och så vidare. Så Gör en kalkyl eller berätta här i kommentarerna om hur det har sett ut för dig när du har jämfört och om du även har jämfört det verkliga utfallet. Sen. Med det så vill jag säga hej hej från Sundult.